Idag ska jag göra den bästa av flera världar, nämligen en äppelkaka med en smulig topping. Den är så god. Det är som en fransk äppelkaka fast med den här knapriga, smuliga, söta toppingen. Här har jag 800 gram äpplen och jag har skalat dem, kärnat ur dem och sen skivat i små klyftor. Och de ska stekas i lite smör, jag använder ett mjölkfritt smör. De ska mjukna, få lite färg, men mest mjukna och bli lite så här halvt transparenta. Nu så ska jag blanda vetemjöl, bikarbonat, bakpulver, malt kanel, vaniljsocker och lite salt i en skål. I en annan skål så blandar jag ihop strösocker, äppelmos, yoghurt och rapsolja. Och nu är det bara att blanda ner de blöta ingredienserna i de torra. Och när du har en väl blandad mix där så vänder du ner de stekta äpplena. Blanda väl och häll sedan ner i en smord springform. Den här är 24 cm i diameter, det går lika bra med 22 också. Nu till den smuliga toppingen och då behöver jag vetemjöl, havregryn, farinsocker eller råsocker, lite salt och malt kanel. Blanda ihop din skål och sen har jag tärnat 150 gram smör, här är ett mjölkfritt alternativ. Ner med det och sen nyp ihop allt till en grynig blandning. Sprid ut den över din äppelkaka och sen in i ugnen i 200 grader i 1,5 timme. Ta ut och låt svalna något. Alltså det är så härligt, jag älskar såna här kakor mer för de är som... Det är som en mjuk kaka med massa äpplen och sen den här smuliga toppningen. Så man får det bästa av två världar, tre. Men skämtar du? Och jätteenkel att göra. Så in på vegomagasinet.se, där finns receptet. Ha det bra nu.